Jag heter Marcus Unge. Ja, och du är här och jobbar idag, men ni är inhyrda av... Ja, jag är Bro Godos. Så jag jobbar egentligen på Bröna Jakobsson Gjutrud. Och vad är det du gör här nu? Nu hackar vi gräs. Första skjul. Hackar vi igen nu. Mm. Och den här maskinen som du kör med, vad kan du säga om den då? Ja, den är ju ny i förbakning nästan. Den har gått 120 timmar. Det har varit lite småjusteringar och så, men annars så tycker jag den går väldigt fint. Ja, vi har inte kört den så jättelänge nu då, utan det är ju första. Det är ju en testning liksom. Men jag är väldigt nöjd med den faktiskt. Han går väldigt bra och det är lite... Det är både för- och nackdelar. Och det här är alltså en 8500i. Och vad har du för hästar i den här, vet du? 570 hästar. Är det alla. Räcker det till? Det räcker till. Nu är det lite dåligt med gräs på detta gärna, men det räcker allt till. Det gör det. Han är ju större i kroppen än den här då, än den gamla. Är han, och det är ju lite mer automatik. Är det ju i den här då, men det är ju på andra märken år liksom är det ju, men det är väl lite komponenter som är lite annorlunda som vi får se nu om det blir, om det vill sig. Jag kör ju strängar och hackar upp det i kärror bredvid då. Och så sen så transporterar de det gräset till gården och packar det i en stor plånsilo. Gör de på den här. Och det är sånt system har vi på alla tre gårdar vi kör på. Johan Svantesson. Och vad kallar du den här gården då? Godos heter ju gården. Vi kallar den för Bro Godos. Där det ligger i Bro Socken utanför Säffle, Värmlandsbro. Det är ju det här, just den här gården är min föräldragård från början. Och som jag tog över. Vi hade generationsskifte 91. Och före det så drev min far den här gården. Och det var ett vanligt familje, eller ja, min far levde på det, min mor hade ett annat jobb, ett tjänstemannajobb, och när jag växte upp så hade vi ungefär 50 hektar åker och 150 hektar skog då, och han odlade spannmål på den arealen då, så att det är ett vanligt litet lantbruk. Jag tog över den 91 och då 92 så började vi med 12, köpte jag 12 kor. Köttkor med kalv, det var ju omställningstider och man skulle inte odla spannmål, och jag läste i Uppsala några år där i början på 90-talet, så jag läste till agronom, blev färdig 95-96 där. Ja, så jag började i liten skala, och sen har jag väl aldrig gjort någon revolution utan mer en evolution i 25 år, snart 30 då. Växt med arealen med tillköp av några grannfastigheter, och sen har ju då ökat med djurantalet undan för undan, och sen har ju tvungna att hysa dem på något sätt, så har ju tvungna att bygga stallar för dem och sen bygga, så allting har ju växt sakta men säkert organiskt av egen kraft. Ja, fastigheterna jag äger då själv, det är 1550 hektar, varav knappt, ja, drygt 500 hektar är åker och knappt 1000 hektar är skog då. Min spannmålsodling, det är som när man spelar plump. Jag
kör på noll stick varje gång, så det är havre och vårvete då. Så i år är det 150-160 hektar vår havre, utsädesodling, galanthavre och resten är vårvete. Ja, vi är ekologiska. Jag har varit kravcertifierad sedan 2001. Ja. Vad innebär det rent konkret i arbetet? Ja, vi använder ju inte kemiska bekämpningsmedel eller konstgödsel och handelsgödsel. Men vi gödslar ju med ekogödsel, så att vi kombisår ju med den ekogödsel, och det är ju som pellets nästan. Mm. Så odlingen, spannmålsodlingen blir ju mer en mix av stallgödsel, ekogödsel och växtföljd. Men basen i odlingen, det är ju vallen. Så jag försöker ju nära brukningscentrum, så försöker jag ha 2 år vall och 1 år spannmål med insådd. Och sen kör vi 2 år vall igen. Och sen längre bort så har jag ändrat slotter, mer långliggande slottervallar som jag kanske gödslar med kaliumsulfat och ekogödsel där också för att få upp skörden lite. Mm. Eller så har vi bete längre bort istället.